För oss är vardagsrummet en plats där vi kan varva ner. Här äter vi middag tillsammans med familjen och vänner. Så för oss var möbelmästaren ett självklart val. Här fick vi både kvalitet, sortiment och framförallt kunskapen hos de som arbetar i butiken. Det är därför vi handlar våra möbler hos möbelmästarna.